1,74, vad säger den? 1 centiliter. 1 centiliter är lika med, säger den, 0,0 eller hundradels liter. Hur många 10 centiliter glas kan du fylla om du har 25 liter saft? Ojsan. Så du måste ha 25 liter dividerat med 0,01 liter. Vi ska leta efter hur många stycken sådana. Så har vi det samma sak så att vi förlänger den med 100. 0,1. Vi förlänger den med 100. Så har vi 2500 stycken. Det var så många. Men det var för att det är små förpackningar då. Men det här är 10 ju. 10 centiliter, inte 1 centiliter. Så vi måste dividera den också. Förlåt. Jag missade den. Vi måste också dividera den med 10 centiliter. Så får vi 250 stycken istället. Så.